I år är det 20 år sedan vi startade bolaget Engstry Construction, eller Engcon som det heter numera. Vi har haft en fantastisk framgång med vår produkt Tiltrotatorn, och företaget har fått följt dess utveckling, framförallt i de nordiska länderna. Siktet är ställt högre än Norden, utan nu jobbar vi intensivt med Europa och en övrig internationell export av framförallt vår huvudprodukt Tiltrotatorn. Produktionen finns i Strömsund och i Polen, och vi har säljbolag i England, Tyskland, Finland, och det kommer mer även i Frankrike och i Danmark. Ja, jag heter Sten Strömgren och jag representerar Engcon Sweden AB. Och vi säljer och marknadsför tre varumärken här i Sverige. Det är Engcon, Drivex och Mählers produkter för entreprenadmaskiner och lastbilar. Till att börja med ska jag presentera en nyhet som vi har för i år, och det är redskapssystemet Easy Oil. Vilket innebär att man kan koppla redskap hydrauliskt inifrån grävmaskinen utan att behöva gå ur maskinen alltså. Och det består då av att du har två block på redskapen med upp till fyra hydraulanslutningar. Du kan ha elkontakt med det här om du har elektriska funktioner. Motsvarande del sitter du naturligtvis i redskapsfästet på tiltrotatorn. Sen på maskinen. På den här maskinen har vi även ett redskapsfäste Easy Oil. Vilket medför att du kan haka av, hänga av hela tiltrotatorn. Och köra verktygen direkt på Easy Oil-fästet. Och även där har du naturligtvis el då för att få med dig elfunktionerna för att kunna tilta och rotera tiltrotatorn. Ja, som jag tidigare sa så representerar Engcon Sweden också Mählers väghållningsprodukter. Snöplogar och hyvelblad för lastbilar bland annat. Ja, här ser vi då det tredje sortimentet som Engcon Sweden representerar. Det är alltså Drivex-produkter för traktorer och hjullastare. Det är allt ifrån materialhantering till snö, röjningsutrustning, vikplogar, snöskopor, snöblad. Till kranarmar och den typen av utrustning. Sen har vi även en frontsop här som var ny för något år sedan. Vilket är en självupptagande frontsop som har blivit otroligt populär på marknaden sista året här.